Tjena, tjena! Nu är det veckans news från Karlsruhe 1 oktober. Fantastiskt solsken, det ser ni. I bakgrunden så ser ni stolparna här, banan. Alla stolpar är uppsatta nu. Och den här veckan har vår samarbetspartner vad det gäller grus, MLT Sala, levererat 600 ton sand och lagt på. Så nästa vecka kommer vi börja med väggar och tak. Och vi ligger faktiskt lite före tidsschemat, så det ser bra ut. Veckan började med en rivstart där vi fick en seger i Frankrike med Rilukte och Kangs. Där vi fick en svensk jockey som heter Kerstin Doblé som red, en lärlingsjockey som jobbar hos Basir. De gjorde det fantastiskt bra. Det, jag tycker att många svenska tjejer borde chansa att åka ner till Frankrike och jobba hos duktiga franska tränare. Det tror jag skulle lyckas. De skulle lyckas bra i montésporten i framtiden om de var som stora franska tränare och lärde sig lite grann. Men det var kul att få en seger där. Sen har vi varit på auktion. Vi var igår på Solvalla och köpte 2 stycken hästar. En helbroder till Natural Grace som vi har i träning. Hon är även också en helbroder till Camilla Heine som tjänar 10 miljoner som vi gav 140 000 kronor för. Och det var en riktigt, riktigt bra köp. Och sen köpte vi en Angus Hall nummer 38. Köptes efteråt av en hästägare som vi gav 150 000 kronor för där. Och det kändes som 2 riktiga toppindivider som lite franskt i stamtavlan på dem också där, så att vi siktar på kriteriet om 2 år, så det blir spännande. Sen har vi väl haft en väldigt, väldigt stor affär den här veckan. Klaus Fritz från Österrike som har satsat på mig flera år. Hade väl inte riktigt samma åsikter vad det gällde mig om hästar och sådant, så att hans 4 hästar som vi har haft i träning, riktigt fina 2-åringar som jag bland annat 2 jag köpte från Jean-Pierre Dubois, gav han med chansen att köpa för det priserna han hade lagt ut för dem. Vi har gjort ett konsortium utav det. Det är Håkan, Mr. Trotting Karlsson som ligger bakom det hela. Och sen har Jan Spåls ifrån Falun hoppat med. Och sen har Anna-Lena Danielsson, Staldana, hoppat med där. Och vi söker fortfarande en fjärde part i det här konsortiet. Det finns 25% i 4 absolut franska topphästar med bra exteriör och allting som ligger ganska närstående till start. Så ring mig om ni vill ha mera info. Sen vad det gäller starten ute här igen så är det lite roligt ikväll. Ska vi till Rättvik och marknadstravet där uppe. Brukar jag ha bra med folk och vädret blir bra där uppe ikväll. Vi har 7 hästar till start. Jag tycker vi har bra vinstchans och hygglig vinstchans. På flera Delvan och Tamsigoria kanske de bästa chanserna. Sen i helgen har vi ju lite hästar på Solvalla och vi har 4 stycken som startar i Frankrike på olika banor. 3 stycken hästar på olika banor i Frankrike på söndag. Så det blir mycket för dem i Frankrike att rodda upp med. Just nu har vi Sabine Kagerbrandt ligger ute med sina passhästar på Utah Beach och tränar där ute för en formhöjare inför vinterbitningen. Så att vi har delat upp så att vi har 6 hästar där i 1,5 månad som får turas om att vara där ute. Daniel, Sabine och Jenny, så att det ser ut som bra framtid där nere. Och nu ska vi på auktion i helgen och sen ska vi försöka vinna mycket lopp också. Så vi har mycket att stå i. Ha en bra dag, njuta solen. Hej!